Blomqvist igen. Har med sig Nyman nu. Här kommer Kristoffer Nyman. Bryter fram väldigt bra. Nyman i mål! Och Norrköping får en drömstart på matchen. Ja, det får man, och det är såklart Totte Nyman som har haft en extremt bra form sista perioden. Vi ser också leendet i mungipan. Där finns det gott om självförtroende. Elegant samspel centralt i planen. Traustason som gärna kommer in, kombinerar med Blomqvist. Och sen skön liten yttersida. Bommen är stark. Så hittar man gluggen mellan benen. Och fjärde målet för Kristoffer Totte Nyman. Här kommer Kujovic. Fintar och skjuter i mål! Oh, vad är det som händer? Vilket skott av Emir Kujovic! Det är ett galet avslut. Ja. Ursäkta, jag skrattar, men vad ska man göra? Emir Kujovic är tillbaka i startelvan och det med besked. Ja, verkligen. Jag tittar på Norrköping. Jag tittar på mottagen. Nyman får Hellström på fel sida om sig. Kujovic, tre alternativ att sätta inne på, minst. Och så det fjärde, kanske det bästa då, det vill säga ribba in stenhårt i bortre. Och Norrköpings första halvtimme, ja, tar vid egentligen där man har varit i sista perioden. Det är ett riktigt vackert avslut. Ribba in. Och det är ett fantastiskt mål utav Emir Kujovic fram till 2-0.